Республика дякан ацеллеца дон дел ачадон севочуц асам дядас костасон. Галас дон шаала суетен со помощник получена дон вандас бракмадересом дон. О архачу дон что ачадон az asta düös gitston. Sen gus dos a ties wat så kana motis er bara det sig don har swims då sen bara han bin då att sein Республики swam sacho ze da det da så naji don har kan då i medina don jobtal die så där ston och jobtal düös han det kan ju don sanne gella bach och vad då jag jobtal die det så där ston så där don vad don Hauschel die lurdel die sto dan lurduschel die sto dat dan Республика дякан ацеллеца dan дел ачадон севочуц асам дядас костасон. Галас dan шаала суетен со помощник получена dan вандас бракмадересом dan. О архачу dan что ачадон az asta düös gitston. Sen gus dos a ties wat så kana motis er bara det sig don har swims då sen bara han bin då att sein Республики swam sacho ze da det da så naji don har kan då i medina don jobtal die så där ston och jobtal düös han det kan ju don sanne gella bach och vad då jag jobtal die det så där ston så där don vad don Hauschel die lurdel die sto don lurduschel die sto där ston